Intill Alborgen så finns det en jordkällare och en lada som aldrig tidigare undersökts efter paranormal aktivitet. Kan det finnas energi där så nära själva huvudbyggnaden? Vi har ingen information om vad som hänt i dessa byggnader. Men då dessa ligger så nära så borde det rimligtvis finnas paranormal aktivitet även här. Varför tror vi det då? Ja, Alborgen är det bästa ställe vi undersökt hittills om vi pratar om elektroniska rustfenomen, eller EVP som det också heter. Vi har dokumenterat massor av ruster i själva huvudbyggnaden, och då jordkällan och ladan tillhör Alborgen så utgår vi från att det måste ha hänt saker även där. Ni som inte sett vår undersökning av Alborgen så rekommenderar jag den först, innan ni ser denna undersökning. Att platsen har tragisk historia är allmänt känt. Vad kan då jordkällan används till? Den kanske används till att förvara mat, den kan även användas till att stänga in olydiga barn eller varför inte mentalpatienter. Den kanske även har använts till att förvara avlidna personer. Vi vet inte med all säkerhet, utan detta är ren spekulation. Ladan används numera för fester och bröllop, men vad har hänt där tidigare? Har den enbart använts till kor och hästar? Vi är också intresserade av att se om vi kan locka energier från själva huvudbyggnaderna till där vi är och undersöker. Om vi öppnar upp för kommunikation, kommer det fler energier då? Det är MF:en du är intresserad av egentligen. Det andra kan skita i. När det blinkar till på knapparna under siffrorna, då börjar hända saker. Det ser jag när det börjar hända. Du kommer ihåg det i det där rummet där förra gången. Det börjar lysa upp där. Ja, ljuset. Ja, inte ljus utan det är så här blåttaktigt ljus. Den börjar tjuta grejer. Den börjar låta. Ja, nej, men jag tänker att det är många grejer. Ja. Vad gick det framför mig så? Ja. Ja. Hallå, hallå. Har du funnits lika inne förr i tiden? Har döda kroppar legat här? Intelligent ande.
En gång till. Kan någon se oss där inne? Ingen som är här? Thank you.
Jag ser typ ingenting. Det är helt sjukt. Utanför. Jag ser om jag kan få en svar här. Då går vi hem, eller det sant? Då går vi hem då, lite sätt. Ska vi gå hem eller ska vi gå hem? Jag tycker att då går vi hem då. Ja. Är ni många energier som är här nu? Hallå? Här går du. Kör du på filmen, så går du in där igen och kör du. En snabb runda in. Vad ska jag göra? Dra ner. Vad kör jag? Va? Vad kör du? Nej, det är lugnt. Filma normal höjd. Ja, jag vet. Kom du först. Hallå, Joel här. Finns det någon som vill prata med mig? Kan någon säga vad det heter? Jag heter Joel, jag heter Tobias, Alexander, Sofia. Vad heter du? Kan du säga det? Kan du säga det? Kan du säga ditt namn? Är det här en jordkällare eller vad är det för någonting? Finns det någon här just nu? Titta på källaren. Var någonstans är vi just nu? Var står vi någonstans? Nu börjar batterierna. Var någonstans är vi just nu? Hallå? Kan man säga hej? Hallå? Finns någon här? Kan du säga vad det heter?
Kan du säga ditt namn? Om du säger ditt namn så går vi härifrån. Vill du att vi ska gå härifrån? Vill du att vi ska gå härifrån? Ja eller nej? Då går vi in i ladan då. Vi kör våra varma spritbox. Hallå? Har vi någon med oss? Nu är det till och med kallt. Du går inte släcka eller? Inte alls. Nej, det är det här är de heter Shomi Nakishna. Eller Shomi Nakishna. Gå upp och stänga dörren. Hallå? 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 Det är lampan på sidan. Kom igen. Hallå? Du har kämpat stuga in honom? Ja. Jag kan inte stänga honom på fyran också. Stuga in honom? Ja. Jag kan inte stänga honom på fyran också. Stuga in honom? Ja. Jag kan inte stänga honom på fyran också. Finns det någon som jobbar här? Hallå? Finns det någon här? Vad heter du? Kan du säga vad du heter?
kommer nu, är det okej? Du kommer nu, är det okej? Du kommer nu, är det okej? Finns det någon här uppe som vi kommer att säga? Hallå? Finns det någon? Hallå? Finns det någon? Hallå? Finns det någon här? De energier som finns här, är det bra eller dåliga energier? Bra eller dåliga? Vad är det för någonting man brukar göra här uppe? Vad brukar människor göra här uppe? Brukar människor gifta sig här uppe? Ni är rädda på oss. Kan du komma och ta på den gröna lampan framför dig? Kom och ta på den. Hallå. Kom och prata med oss. Fel. Är ni rädda för oss? Kan ni se oss? Hallå? Kan ni höra oss? Lätt som kan. Jag tittar på den, tittar fram in. Tittar fram in. Tittar fram in. Är det någon där framme? Hallå?
Är det någon här framme? Finns det någon här inne med oss just nu? Typ jag såg någonting här, men det kan vara skugga eller någonting, inbilla mig. Titta, har du det där bakom här? Nu kan vi inte göra det i ljuden här. Jag gick ju hit, stämde mig. Det är typ som bakifrån. Ja, okej. Hallå! Vem där? Vem där? Vem där? En bil som brinner nere. Ja, jag tycker det är som att typ man går på brädan här borta typ. Mina brädan borta. Det är inte så kraftigt, men det stod ju här borta. Jag tyckte det såg ut som jag såg någonting när jag stod där borta. Var Jan som gäspade? Titta hit, där vi står nu. Så lät det som att det såg ut som någonting som rörde sig. Men det kan vara en vanlig skugga. Av något slag. Alltså, jag tror inte att det var någonting jag såg. Jag kanske inbildade bara. Och sen, när vi stod här, så lät det som att någon dunk där bakom kom. Ja. Och det där plattan i golvet där, det lät ju som typ någon liknande som jag hörde. Ja. Och precis, tyvärr så kommer jag inte att höra så jävla bra nu när... Den här igång då. Finns det någonting här? Använd. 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 Vilken använd då? Jag tycker att
som sa tack. Finns det någon här omkring? Vi ska komma och prata med oss. Kan du komma och ta upp den gröna lampan? Vilken färg är lampan? Vilken färg har lampan? Är den gul eller är den grön eller röd? Kan du säga vilket yrke du hade? Ja, jag hörde inte. Hallå! Kan du säga vilket yrke du hade? Vad jobbar du med? Hallå? Vem är du? I och med att du ska gå härifrån så säg det. Så säg det. Och prata tydligare. Berätta vad du tyckte om att göra. Hallå? Finns någon här? Vad sa han med? Ja, det var så. Finns det någon som kan säga hej eller hallå? Vet att det låter tjatigt. Men säg, kan du säga hej då så går vi. Kan du säga hej då? Hej då. Nu går vi. Vill du att vi ska gå? Ja eller nej? Nej. Nej. Vi går vidare. Vi går ner och går tillbaka hem då. Samma väg då. Ja, då går vi ner till första våningen. Nu kommer vi ner. Första våningen. Nu kommer vi ner. Första våningen. Nu kommer vi ner. Är det okej om vi kommer ner? Svänger in höger.
Det var jag och Alex som pratade. Finns det någon här? Finns det någon här inne? Hallå? Kan någon säga sitt namn? Är det någon som bor här? Hallå? Finns det någon här inne? Det var jag som sa oh. Nej, jag var på ramla så jag sa oh. Hallå? Finns det någon här? Hallå? Vi kör för tyst, sista. Mm. Tror du förbrukar allt som har att göra? Nu är det bara vanliga röster som gäller. Yep. Inga viskningar eller utan... Hallå? Finns det någonting här inne? Skit i allting kurrande, skrapande, utan koncentrera bara av knackningar, röster. Hallå? Jag hörde som en duns. Det var helt naturligt. Har vi någon med oss här nere? Kan ni höra oss? Är det någon som kan säga sitt namn här nere? Någon som kan se oss? Jag vet inte att det är någonting som smäller. Jag vet inte om... Hallå? Det första rummet utanför här. Hallå? Är någon där?
Hallå? Är det någon som har jobbat här som är kvar? Eller att det ska komma upp. Har det varit mycket djur här förut? Vill ni att vi ska gå härifrån? Vet ni vad vi håller på med just nu? Vi dokumenterar om det finns ett liv efter döden. Finns det ett liv efter döden? Ja eller nej? Hallå? Kom och presentera dig. Vill du att du ska komma upp? Tyst nu. Ska vi gå till nästa? Nu kommer vi upp. Nu kommer vi. Nu kommer vi. Nu kommer vi. Inte rädda på oss. Finns det någon här uppe? På min hals så lätt. Finns det någon som vill prata, kommunicera? Prata nu.
Hallå? Alltså här så tyckte jag såg någonting här, men jag har sagt att kanske inbillar någon. Typ någonting rörde så här, när vi var där borta, precis vid ingången. Mm. Och sen, när vi stod här, vad fan var det här någonstans? Då lät det som någon, den där grejen, brädan. Ja, brädan, precis, ja, precis, någon som gick på brädan. Jag reagerade på den här ljudet. Hallå? Vad heter du? Kan du säga ditt namn? Kan du säga vad du heter? Hör ni där borta? Hör ni där borta? Hör ni där borta? Mm, det där knak, det vanliga knak eller? Ja, det var ett knak bara liksom. Det lät mer som att det kom från, jag vet inte om det. Tyst. Ja, ah, det var fågel. Nu börjar fåglarna låta ganska mycket. Det blir väldigt svårt att höra ljud, om det är någon röst här, vet du. Ja. Undersökning av jordkällaren och ladan blev verkligen lyckad. Det är otroligt fantastiskt att kunna dokumentera över 60 EVPs med både SB11 och videokamerans mikrofon. Aalborgen med dess närliggande byggnader levererar verkligen när det handlar om paranormal aktivitet. I jordkällaren så fick vi massor av namn som till exempel Fanny, Jenny, Ida med mera. Vi fick återigen upp namnet Lindström utan att fråga efter ett efternamn. Vi fick även efternamnet Lindström på Aalborgen då vi frågade efter ett efternamn. Har detta någon koppling? Iris! Kan du säga vad det heter efternamn, Iris? Kan du säga vad det heter efternamn, Iris? Kan du säga vad det heter efternamn, Iris? Vem är denna Lindström som dyker upp på två olika platser? Tyvärr så kan vi inte svara på det, utan vi får forska vidare angående detta. Vi får två EVPs där den ena rösten säger hjälp och rösten därpå säger Tommy. Vem är Tommy och vad är han behöver hjälp med? Vi får ytterligare två EVPs som säger Jenny och därefter här är jag. Vi får även en misstänkt orb i jordkällaren och därefter namnet Tommy. Tillfällighet eller inte? Har vi kvinna med oss? Kan du säga hej? Vad heter du? Kan du säga ditt namn? Snälla. Okay.
I ladan så får vi även en massa namn som till exempel Erton, Joel, Tobbe, Olle med mera. När vi frågar om något kan komma och prata med oss så svarar en röst: vart är du med dialekt? När vi frågar, finns det någonting här? Så får vi svaret, anden. Finns det någonting här? Anden. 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 Den mest fantastiska EVP:n är nog rösten som svarar på min fråga vilken färg lampan har. Och vi får svaret, ja, den är grön. Bättre än så här kan det nästan inte bli. Frågan är varför det tar nästan en minut innan rösten svarar. Behöver den bygga upp kraft för att kunna ge oss ett svar? Vilken färg är lampan? Vilken färg har lampan? Är den gul eller är den grön eller röd? Säg då. Och säg då. Och säg då. Alla dessa Tommy då? Ja. Det finns ett rykte om en vaktmästare vars namn var Tommy som tidigare har arbetat på Alborgen. Vi kan tyvärr inte bekräfta om detta stämmer. Han kanske omkom där eller kanske var med om någon olycka. Sista EVP:n som säger ska ni gå nu låter inte som någon av oss. Ingen av oss reagerar överhuvudtaget på någon röst. Att det finns intelligenta energier som kommunicerar på platsen är helt uppenbart. Vilka dessa är, samt om de har någon association till platsen, kan vi inte svara på.